Glöm inte att följa oss på YouTube, Spotify och iTunes. Tackar, tackar. Och tackar, vi är här, det är tisdag, men det är onsdag också. Det är olika timelines, men bara en timeline. Det här är Pokerpasset, avsnitt 56. Pokerpasset med VT, avsnitt 56. Podden nu pratar poker, poker och ännu mera poker. Hur är läget, Anne? Ja, precis avslutat en session. 25 000 back. Gått upp på höga stakes. Vadå 25 000? Jaha, delat på 10. Ja, nej, ja. Jag sitter och spelar mina pissnivåer som jag inte kan slå. Så ja, det känns bra. Alltså, du är för hård mot dig själv, Anne. Nej. Nej, men det var katastrofspelat i måndags. Så idag var det bättre spel, men då var de här sista all-ins mot helvete. Tyvärr. Ja. Vadå, spelade du dåligt i måndags? Ja, det tycker jag. Jag hade tänkt kolla på streamen om du spelade dåligt, men den blev så kort så att man fick inte se något. Ja, det var typ en timme stream, känns det. Ja, men tre fick du upp. Nej, det verkade vara riktigt kallt för dig. Alltså inte bara om man lyssnade på det, utan den här gången gick det faktiskt kallt på borden också. Ofta så låter det som att det går kallt, men sen har du några day savers på i bakgrunden som du plockar fram som gubben ur lådan och bara kolla som här. Dyker upp. Men alltså jag skulle vilja säga att det är frustration för att typ, alltså så här, just nu känns det som att jag hamnar i ett scenario där om jag har 5 gånger startstack eller liksom får en bra stack, så hamnar jag i så jävla konstiga sits. Alltså då clashar jag mot damer mot kings eller liksom, och jag drar aldrig ut heller liksom, och jag vet inte fan, det känns bara konstigt. Så fort jag bygger en stack så ruineras den på ett eller annat sätt. Men det är mycket som sätter sig psykiskt såklart. Men ja, det där med stora stackar som ruineras. Under söndagen kommer jag in i Mr. Mini, 5 euron, som dubbel chip lead, 1 av 8. Och åkte 4. Jag har ju skrivit om det här i min Discord-dagbok, Robans Beer Challenge. Att det var det finalbordet jag har spelat, gjort absolut flest misstag på någonsin. Och det kostade mig att få kliva upp i cashgame-nivå och även i turneringsnivå. Ja. För allt jag behövde var en topp 2-placering där för att kunna göra det. Ja. Så att, men där kan man gå in på Discord och läsa om man vill veta mer detaljer. Men det var tråkigt, några spots. Ja. Några jag snackat med sa att det inte var lika farligt som jag portrayade det att vara. Men där och då kändes det riktigt överjävligt och jag anpassade mig inte tillräckligt bra tillräckligt snabbt. Nej, ibland så är det ju bara så. Alltså, ibland är poker. Alltså, det är så här, visst, det är ju bra att titta upp i efterhand, men alltså jag menar så här, ibland är ditt öde på ett finalbord väldigt utsatt. Alltså så här, det går inte att göra så mycket. Du kanske spelar rätt, men det inte känns rätt för att du missar varje flopp, eller det känns som en trebettare i varje gång. Ja, till slut måste du make a stand kanske och ja, och så vidare. Och så blir det bara pannkaka över hela skiten. Men det är väldigt lätt. Man kan säga att jag hade dålig timing, make a stand vid fel tillfällen. Och Men det var ju så spännande. Första gången man kommer in i dag 2 med en bra stack, och sen försvinner alla stora mysteries efter första timmen också. Och så tänkte man, ja, då blir det här en backdag, för man brukar aldrig gå långt i den där turen. Men det gjorde vi nu, så det var ju roligt ändå att komma på ett FT och komma in och vara chipleader ett tag. Sen var det synd att det inte gick vägen, men nej. Men det är roligt att grinda nu. Jag spelade också en måndagssession, men jag plussade 264 kronor eller något. Backade turrar, men plussade cash game. Men då köttade vi på. Jag satt och reggade ett riktigt sent pass som man spelade till. Ja, jag overbustade allt vid 2-tiden ungefär, men Men det var skoj, förutom att det inte blev mer plus då. Men nu är vi nära. Vi är 3,8k ifrån att få kliva upp i nivåer. Okej, så är det 20k-gränsen eller? Ja, precis. Ja. Så då kommer vi kliva upp på 2,5 i cash game och kanske lägga till någon trevlig 20 euros.
Och så eller antingen att jag kliver upp och tar någon 20 euros, eller så kommer jag att lägga över en del av rullen på Unibet och börja spela frysturneringar där också. Det tror jag på. Ja, det skulle vara bra att få in lite fler turneringar i schemat för stream tillfällena. Och bara ta en massa lågvariant spots på Unibet. Nej. De är så jävla dåliga där alltså. Jag blir fan inte klok alltså, när man sitter. Men det är ju bra att de är dåliga. Men när man springer dåligt så är det ett frustrerande. Ja. Det är det som är så härligt med poker. Det är fantastiskt. Riktiga stolpar både igår och idag som gjorde sjuka grejer. Alltså. Men ja, man ska inte krångla till det där, tror jag. Nej, och kollar man på årsresultatet så har det ändå, även fast det har varit lite downs för dig, så har det varit mest ups på det stora hela. Och det är så man får se det, man får se poker på det stora hela. Sen kan det alltid vara lite mer om man har fått sunrunna i alla sina djupspring. Ja. Men det är inte så ofta man är, nej, men är där. Nej, sen har man ju strugglat på typ 8-8 poker. 8-8-8 poker hela året. Och liksom så fort jag liksom börjar vända tillbaka och då får jag en ny downswing. Alltså, eller liksom, jag kommer ingen, alltså, det går inte. Och det, men jag spelar inte superstor volym för att det finns inte så många turrar. Så det blir ju mer påtagligt då. Medan Unibet och Stars, de har kört mycket volym, så jag tror inte man tänker på det på samma sätt då. Nej. Nej. Och sen nu när du har väldigt, ja, ska inte säga strikta, men du har ändå ungefärliga tider du ska sluta. Du spelar inte de här supersena passen längre. Nej, exakt. Vi får se vad jag väljer att göra sen, men jag funderar på något pass som kanske börjar vid 3. Man reggar på slut vid 11. Men jag vet inte, men det funkar bra på morgnar också. Det är inte det, men jobbigt att hålla på att göra om och lägga massa tid på det hela tiden också. Men nu har det varit rätt lugnt. Ja, det är du och Skagge som byter mellan morgon och kväll och eftermiddag och förmiddag och försöker hitta någonting där. Mm. Så att, ja, men det där kommer lösa sig. Ja. Vi har ju på torsdagar så vet du i alla fall vilken tid du ska spela, för då streamar du ju. Och då har vi något som du kallar för sommarserien. Det stämmer. Vad händer med den? Hur många har vi spelat? Det kanske har gått folk förbi lite. Jag tror inte vi kanske har varit... Vi har väl nämnt att den är igång. Liksom. Men nu var vi 6-7 pers. Nej, jag tror fan vi har varit 9 pers här. Stud High Low. Ja. Ja. Och då var det Cred 2000 som plockade hem det, som alla hade spelat formatet innan. Ja, kul, grattis. Ja, det var kul, för han satt i Twitch-chatten och sa att han var sugen på att spela, och sen fick han höra vilket format det var, och så tänkte han inte spela, och sen sa men det är ingen som kan reglerna. Nej. Så hoppade han in och sen vann han. Ja. Och det, grejen är att vi spelar alltså 15 turneringar här nu under sommaren varje torsdag. Ja. Mm. Och det är olika format varje gång, kostar $5. Och det är bara vinsten som räknas, för att det är så pass små fält i de här turneringarna. Det är mellan liksom 5 och 12 personer. Så att den som har vunnit flest stycken olika format under sommaren vinner en vattenflaska som ser ut så här. Och det är en unik produkt, den skickar vi inte ut. Nej, Banne har inte ens en sån. Nej, exakt. Vi får se om jag får den hemskickad. Jag har inte vunnit någon, men jag har varit med i alla. Det är ganska dåligt. Mm. Men det är RAS nu på torsdag den 11 juli, då, eller imorgon då, för er som lyssnar. Det ska jag med på. Så, och sen vet jag inte vad den byter till, så nu har vi tagit alla Omaha. Studs och just Texas inte har vi kört, eller? Formaten. Och Texas, ja. Så nu är väl Stud snart igenom. Så får vi se vad som kommer sen. Ja. Det är ju för övrigt jävligt kul. Nu när jag har suttit och spelat lite offstream här också. Micromillions drog ju igång här nu på Stars. Just det, ja. Och eftersom jag kom med pengarna under Stud High Low, så har jag ju spelat. Och nu i måndags så spelade jag 5-korts PLO Mystery Bounty. Det var så jävla... Fy fan vad folk... Alltså folk är så dåliga, de bara kör. Jag tog min i mystery-fasen, men tyvärr inte med jättestor stack. Så att jag kom med pengarna, men sen fick jag jaga en mystery. Men då var ju hela bordet med, så att jag vann ju inte då.
För att alla har ju fem kort, så det fanns svårt att vinna dem. Men innan vi lämnar det så ska jag bara säga att det är ingen som har vunnit fler än en då. Så att vi har Mr. Tyson AA, Soljärna, Origami Hero, Binke och Cred 2000. Så jag antar att, eller det är ju plus EV om ni är med och deltar nu för att ta ledningen i rankingen då, eller vad fan man ska säga. Och för er som inte har varit med innan har ju världens möjlighet, det är bara att vinna två i rad, så att... Ja, men exakt, och det är väldigt kul också att få spela lite olika format. Jag tycker det är svinroligt. Ja, jag med. Verkligen. Och de går ju fort också, det är ju hyper, så att det tar ju liksom en och en halv timme om ens det, så är ju turneringen klar. Lite sjukt att spela de här formaten i hyper, men det är... Men jag tycker ändå typ såhär stud och alltså såna här big bets games, då är ju en short stack mycket mer värd. Jag menar, har du 2-3 big bets så har du ändå, då har du tid på dig. Verkligen, verkligen. Så att om man inte åker på bring in hela tiden. Ja. Men du får bara se till att inte ha så mycket låga kort nu i studden bara. Ditt öppna. Så slipper du. Exakt. Men så är det. Idag så kommer vi att prata lite grann om vad som har hänt. En liten summering av vad vi har sett och tycker är viktigt att prata om från World Series of Poker 2024. Ja. Jag pratade lite om det här förra veckan också, att jag hade sett en kommentar där i Negranos... ett av hans vloggavsnitt i någon podd där någon hade kommenterat att de skulle vända på mikrofonen för att få bättre ljud. Och det har jag gjort nu. Det låter fortfarande förjävligt. Nej, sluta nu Daniel. Och jag erkände ju det här på stream också, att jag i 2 år har suttit med micken felvänd. Ja, det är inte likt dig. Och då kom det fram också att folk bara, det har låtit som att du sitter långt bort och sådär när du pratar, men det är ingen som har sagt någonting. Så jag vet inte om de bara är opportunister som sa, jag visste väl att det var någonting. Men så nu kommer ljudet vara bättre, och förhoppningsvis så är det här avsnittet också starten på en ny... Både overlay för er som tittar, men också även för lite ljudkvalitet och sånt där. För jag ska sätta mig in och göra lite bättre ifrån mig när det kommer till redigering och försöka få kvaliteten att öka ytterligare. Ja. Så ni får ha lite överseende med om jag gör grejer som kanske inte är optimerade nu kommande avsnitt. Men jag håller på att lära mig att bli bättre på just ljudteknik. För att det ska bli så trevligt att lyssna på våra vackra stämmor och kolla på våra bilder. Folk säger att jag ser likblek ut ofta, så att jag får väl fixa någon schysst gradient. Men nu är färg på det, måste jag ändå säga. Ja, nu är jag en grisrosa istället, alltså. Jag har varit i solen utan solfaktor. Ja, nej, men det... Alltså, så är det. Men ja, det här blir väl ett litet uppsamlingsavsnitt bara. Vi snackar lite gött och har lite gött och sådär. Men det har ju sannoliken varit ett intressant år i World Series of Poker. WSOP. Vi har ju Daniel Negreanu som äntligen efter, jag vet inte hur många år, är det 10-11 år eller något, han tog ett bracelet sist. Som fick vinna vad han... säger är hans favoritevent också, Poker Player Championship. Ja. Och det var ju jävligt, det var jävligt kul. Det är extra roligt att han får vinna när han vloggar också. Verkligen. Nu var det ju väldigt, och han verkar ju ha någon form av deal med Poker Go och få använda deras material, vilket gör att kvaliteten på vloggen blir svibra när de kan saxa in klipp från Poker Go's händer och kommentering och sånt där. Vilket gör det riktigt nice. Men så han vann Poker Player Championship för 1,2 miljoner dollar nästan. Och det här är alltså hans sjunde armband. Kan faktiskt rekommendera hans vlogg. Jag tycker, snackade lite med vinkeln om det här. Så jag tycker att Daniel Negreanu kan ju vara rätt cringe ibland. Sådär. Men jag måste säga att jag gillar ändå hans vloggar. Så att de tycker jag att man ska... kolla på. Och på tal om det här med sommarserien, nu när vi kör så många olika format och grejer, så har ju Daniel Negreanu faktiskt väldigt mycket såna här how to videos på typ 10 minuter, alltså hur, och lära sig grunderna i de här olika spelen.
Jag har kollat en del av dem när jag har kört mixed games och sånt där, bara för att få en liten feeling och få en grundläggande förståelse för det. Så att kan man inte reglerna alls, så gå in och kolla en sån video, så kommer ni vara bättre än fältet. Mm. Det är väldigt bra, skulle jag säga. Så grattis till din eggs för det där. Men vi har ju även vad heter han, höll jag på att säga. Han heter ju Phil Ivey. Ja. Plockade också hem ett bracelet, sitt elfte som jag förstår det, i en 10k dollar Deuce to Seven triple draw. Vilket också är jävligt fett. Han, alltså jag vet inte hur mycket han spelar nu för tiden, för tydligen så han spelar väl inte så, eller vanligtvis inte så mycket VSOP-turneringar, tror jag. Nej. Som jag har förstått det, så det är jävligt kul att han kommer in och bara visar var skåpet ska stå direkt. Ja, och vad som jag har förstått det, så har han ju spelat kanske mer cash game under VSOP, alltså ja, cash game. Det måste vara en jävla guldgruva. Ja, nu fick jag ju ta ett bracelet där, alltså det var mycket bra jobbat. Riktig king. Men någonting som som är ännu sjukare är ju ändå Scott Seaver. Ja. Han har ju inte bara vunnit ett bracelet i år, han har vunnit tre bracelets i år. Han har vunnit 10 000 dollar Oma High-Low, 8 or better. Han har vunnit en 1500 dollar RAS. Och han har vunnit en 10 000 dollar No Limit Deuce to Seven Low Ball draw. Han måste ha kollat på Dinex video många gånger. Det känns som att det krävs mer en grundläggande förståelse för att kunna vinna så mycket. Men alltså det är faktiskt helt sjukt. Jag fick också, jag tror jag läste någonstans också att han i och med det här också, han är ju 39 nu. Men nästa år när han fyller 40 så blir han ju eligible för Hall of Fame. Jag tror att det måste vara minst 40 år för att ens kunna ta in där. Det är väl ingen snack om saken. Ja, alltså det är mäkta imponerande. Och han själv säger också att han bara flyter runt på moln. Så det, det är riktigt sick. Alltså, tänk när man själv sitter på ett finalbord i ett mindre fält online, och man tänker, jag får aldrig vinna eller något. Och så åker han till Vegas och vinner tre stycken bracelets. Alltså, har han bara mycket mer tur eller är han bättre än oss? Han har nog bara tur, måste jag säga. Okej. Ja, han har ju spelat länge också, så att till slut så måste han ju vinna. Ja, exakt. Men High Low, RAS och Deuce of Seven. Alltså den här människan kan många olika spel. Det har faktiskt varit jävligt roligt att kolla på just de här. Alltså det är ju så mycket roligare, tycker jag, att kolla på de här mixgamesen när man kollar klipp och sånt där. Visst, man fattar ju mer när de spelar Texas eller PLO, för att man har ju spelat det mer och har bättre koll på det. Men också så här i RAS och sånt, och när, speciellt när de har kommentatorer som är jävligt duktiga, när de har liksom, om de har ett RAS-proffs med i kommentatorsbåset som pratar om så här, tankar kring och just spelteknik och sånt där, och vad man bör tänka på sånt. Det tycker jag är extremt lärorikt och jävligt kul också, och gör att det blir intressant på ett helt nytt sätt. Så det kan jag verkligen rekommendera nu. Nu vet jag inte hur länge. De är väl igång med main event nu, va? Jajamän, och jag tänkte toucha lite vid det. Hur läget är där. Och de är inne på dag 2D. Hur fan har de gjort? 2ABC gick igår då, eller? Ja, jag vet inte. Det är två dagars. Ja, men det jag läser nu, så jag såg bara att Livingstone, Alex Livingstone, som jag känner igen, är väldigt duktig spelare, leder dag 2D. Men det var 10 112 spelare och det är 3617 remaining då när vi spelar in det här. Jag sitter och kollar om jag ser några fler namn jag känner igen.
Ja, jag har inte kollat, alltså jag har inte kollat någonting på Poker Go eller sånt där, utan jag har bara sett klipp och annat, så jag har extremt dålig koll på hur det går för folk generellt där. Ja, och jag såg att Ive hade ju 250k igår och Dinex hade väl 150. Men jag har inte sett, eller han lär ju släppa vlogg idag sen så. Mm. Jag tror jag har 5-6 avsnitt, jag måste kolla igen där också. Ja, jag vet inte hur många brukar casha VS Open Main då. Jag vet inte hur många procent de har, men det känns ju som att de har fler procent eftersom du får väl typ så här $15,000 i min cash eller någonting. Ja. Vilket man kan tycka är rimligt också. Mm. För det är ändå mycket pengar för många. Det är inte alla som bara köper in det. Det är många som har kvalat in och allt möjligt. Nej, och exakt. Kunna säga att man har kommit ITM i World Series Main Event är också rätt fett. Ja, en liten rolig grej med Dinig och han. Och när han liksom... Han var ju nere i botten i den här 50K championship, player championship. Mm. Alltså han hade typ en big bet kvar eller vad fan det var. Ja. Och sen så bara fick han världens rush i RAS, tror jag det var. Om du inte har sett det. Men det, ja, det, jo, men det fick man ju se i vloggen, ja. Hans rush där tillbaks. Och sen så, ja... Och sen så gjorde han väl... Det är kul när han lägger in i... Alltså han lägger in från Poker Go i vloggen. Ja. Jo, det var riktigt nice. Det var så jävla sjukt när han enoutade för att skopa också. När han fick färgstegen mot kåken där. Oh. För den lägre färgstegen... Han hade ju två outs för färgstegen. Men den lägre färgstegen hade gett den andra killen en low hand. Så det hade blivit split. Just så han var tvungen att hitta där ute knäck, tror jag det var. För att skopen. Skopa. Det visste inte han då, men... Men i den potten, hade Dinex lowen redan? Nej, han hade ingen low. Ingenting? Nej, båda gick på high. Ja. Ja, så han låg ju jävligt risigt. Så han hade varit ute annars, en out. Eller han täckte honom kanske? Nej, jag tror nej, fan inte nej, jag tror att det hade... Han hade kanske hittat en fold på det för de här brickar såklart, men... Mm. Men, nej, den var... Den var sick, men det är, man måste... Just det, han synade ju på... Just det, han synade på en race. Eller, nej, just det, de spelade PLO High. Ja, PLO High Low. Ja. Han synade en race på turn, ja. Och sen så på river fick han ju... Och då, jag vet inte om han ledde ut eller, då. Eller ja, PLO, det var ju FLO. Det var ju men han sa att det var en upsi. Han borde ha... Han check racea, men han borde ha bettat för att få en race mot sig. Och sen racet igen, tror jag. Ja, det var någonting i alla fall med det. Ja. Ja, nej, så... Nej, men det är kul att det är så många namn man känner igen som går och plockar bracelets det här året. Det brukar ju inte... Ja, det är inget så här tidigare år så här, som man har reagerat, men liksom att Scott Siver tar 3, Negrano 1, Phil Ivey 1. Alltså det är så här, det är ändå stora namn som man... Ja, jo, men det, och sen det har vi ju Osmus som du inte ens har skrivit upp här, va? Jag vet Osmus. Ja, jag han har ju typ 7 finalbord under VSOP. Ja, men hur många har han vunnit då? Ingen, tror jag. Nej, då är det därför inte står med. För vi har inga first losers med på den här listan, kan jag säga dig. Nej, men så det där är ju, det är spännande. Och just det där också, om man ser då, alltså även fast Dinex uppenbarligen är duktiga på de där mixed games och sånt, så som jag förstått det så är han inte i toppen av dem, och men han gör det bra, och det visar också på att även om du är duktig så behöver du tur för att vinna en turnering. För jag menar, om du, det spelar ingen roll om du är bäst i världen och så får du kung mot SS varje hand i Texas, så blir det svårt att vinna. Du måste ju få vara på rätt sida i coolers också. Ja, men så är det. Så att, men ja, det var nog skönt för hans självförtroende. Måste jag säga. Han har ju jagat många, många år nu efter ett bracelet. Ja. Och sådär. Så att, ja, vi får se om de lyckas ta någonting mer här i slutet. Vet inte vad är, vad är du minst gillar med hans vlogs? Eller så här... Alltså vad jag tycker, men jag tycker det är en så perfekt blandning av allt. Man får se det vardagliga livet, alltså, man får se pokern och det, så att det är så här perfekt balans. Det är därför när han inte spelar poker, då tycker jag att det är så här,
Alltså, då är inte vloggen bra, tycker jag. För då, om man bara är hemma och gör inget, alltså, förstår du? Men när han gör, när han spelar samma dag och man får in vardagen, vardagslivet också, då är det som bäst, tycker jag. Men blir du, bara... Då får du en inblick i hur din höst kommer se ut sen. Exakt. Fast han har ju hundar då. Ja. Ja, det kommer inte jag skaffa i alla fall. Det... Ja, ni båda får ju plocka bajs. Ja, det är en likhet. Vad ser du för likheter? Du kanske inte har någon hundbure på gården än. Nej, du ska inte ha några hundar. Aha, ska du bli en kattkille? Nej, det blir inga hus. Reptiler. Man skulle skaffa höns bara för jävlas med grannarna. Det har varit min dröm länge. Jag kommer ihåg när vi var... Ja, jag är uppvuxen i skogen. Jag tror att jag var kanske 8-9-10 och då kom farsan hem med hönsnät. För tanken var att du skulle skaffa höns, men det blev aldrig något av. Nej. Så hade vi bara massa rullar med hönsnät liggandes. Okay. Så det var trevligt. Vad gjorde du med dem då? Nej, vi hittade väl på några lekar säkert, jag har ingen aning. Vi byggde mycket kojer uppe, eller mycket kojer. Vi byggde kojer och sånt uppe i träden, alltså på höjd. Ja. Så där, och vi hade inte jättebra byggteknik. Det stack ut spikar lite här och där. Vi hade typ så här inte plywood, men vi hade någon mjukare golv som ville upp, så när det regnade och blev fuktigt så böjde det sig och du kunde liksom åka igenom det där. Och vi var ju ändå 3 meter upp i luften som vi byggde kojan. Alltså jag och mina polare. Ja. Men det var grejer. Vi hade ju en linbana över ån också. Så då satt man i ett bildäck. Och det var så jävla grunt i den här ån också. Så det var stack upp stenar överallt. Och vi hängde under de där bildäcken och åkte över. Och det var inte... Hade man soft airgunen i byxlinningen, vet du, lekte lite oj, cool. Oj, oj. Skulle lite... åka på linbanan över ån och skulle man skjuta på targets med soft airgunen. Om man träffar var man svincool. För det är så jävla lätt att se om ni träffade sakerna. Ja, men alltså om du ställer upp en burk eller någonting. Ja, i och för sig. Men vi hade en luftpistol också, men den var lite otymplig att ta med sig och hålla på med, så att vi körde soft airgun. Och sen tog du farsans gevär. Nej, när vi hade fått linbanan, det var efter mina föräldrar hade separerat, så då blev farsan en stadsrotta. Ja, just det. Ja, så man var hos honom om man skulle ut med polarna på kvällen och inte behövde, alltså ut, nu var man ju 15-16, så att man var ju inte ute och söp, eller ja, mina polare söp, men inte jag. Men om man skulle ut på fest och man inte ville behöva komma hem i en viss tid eller ta sista bussen ut i skogen igen. Och sen var man hos morsan om man skulle spela datorspel, för där hade vi fiber. Perfekt. Ja, det var riktigt gött alltså. Oh. Men ja, det var ett litet sidospår där också. Vi har ju också Martin är ju, eller har åtminstone varit, jag vet, jag har inte snackat med honom nu på ett par dagar. Jag vet inte när han skulle åka därifrån, för han har ju också varit och spela lite events. Han skulle inte spela main i år som jag förstod det. Nej, han skulle till Skottland skriva. Skottland, just det. Fan ska han göra där? Jag tror det var hans farsa som fyllde år. Så de skulle dit. Det var väl därför han inte kunde spela main då. Annars tror jag att han hade gjort det. Ja. Men han hade väl spelat mest cash game, PLO. Ja, jag vet att han hade någon tidig cash i någon tur där. Alltså typ så här, kanske $2,000 eller någonting. Och sen Colossus vet jag att han spelade. Colossus. Så jag tror att han har 2 cashar då. Men jag tror att han bara spelat 3 eller 4 turer kanske. Ja, och sen verkar det ha gått kallt åtminstone första halvan i cash game. Han hade fått smaka. Och då vet jag att de drog ett par dagar till Arizona, Utah, Grand Canyon också. Sen kom de tillbaks här för mig. Så han kanske åkte dit för att hitta sin spirituella ande eller någonting. Det känns ändå rimligt att göra i Grand Canyon. Det ångrar jag att jag inte åkte dit när jag själv var i Vegas. Så nästa gång jag åker i Vegas ska jag nog dra en liten dagstur till Grand Canyon. Men då lär man ju boka som att ta helikopter. Så, här, så kan man landa ner i Grand Canyon och dricka lite bubbel. Ja. För det går ju att åka buss dit också, men då är det ett längre projekt. Och mycket varmare. Nej, men det där, Valley Town Goes VSOP måste vi ju få till här 20, något år. 20. Ja, när flyttar den unga hemifrån? Ja, exakt. 2042. Ja, jag tänkte också. Jävlar. Nej, men det blir bra.
Det blir 42. Bra. Då är vi fan fem. Då är jag 51 år gammal. Du blir 50. Åh, herregud. Och det är snart ju. Så när du har fan, perfekt ändå. När du har 50-årsfest så är det också en utflyttningsfest för din unge. Ja, stick nu. Nu ska pappa röka rak pipa och kolla på gamla goda filmer från 90-talet. Ja, och Världshans vlogg, gamla vloggar. Ja, och bränna eget i badkaret. Exakt. Så jävla fint. Men då kommer du ha en hundane. Nej. Gillar du inte hundar eller? Nej, jag är allergisk. Jaha. Men sen så man kan ha allergivänliga hundar. Ja, men det tror jag inte på. Ja. Nej, jag är allergisk mot katter. Men ja, det finns ju vissa katter man inte är allergisk mot. Nej, nakenkatter. Ja, nej, det sitter inte i pälsen så. Nej. Som jag har förstått. Alltså, nakenkatter kan det också vara allergisk mot. Okay. Men tydligen, det här tror jag berättade någon gång i någon podd tidigare när vi har pratat om just katter. Men att det folk gör om de är allergiska mot katten ska köpa en katt, att de åker till de som har den katten de vill köpa och sen gosar de in hela ansiktet i katten och ser om de får en reaktion eller inte. Mm. Och får de inte det så kan de köpa katten. Ja, men det kan ju varit ett tillfälle bara. Ja, ja, men var... du, vadå, att just den dagen var du inte allergisk eller? Nej, exakt. Nej, men att, ja, jag vet inte. Men ni vill inte köpa katt och hund? Nej, alltså jag skulle ju gärna vilja ha hund någon gång framöver. Men det är också, det är ett jävla ansvar. Ja, det är det. Alltså det, då är, du sätter ju bojor på dig själv liksom. Mm. Och sådär. Nej, men katter sköter sig själv. Jo, men de är inte super... De är inte, alltså jag vill ju ha ett husdjur som tycker om mig. Ja, de är opolitliga. Ja, men en katt så här, de är ju så jävla ego alltså. Ja, det är de. Det är de. Det finns väl katter som inte är det också, men ja. Men generellt sett så känns de ju verkligen så här, bara när det passar dem så vill de kela och sen så går de iväg och bara klöser på tapeterna eller något bara. Ja. Det går inte att uppfostra dem på något sätt. Det är väl exakt. Nej, så har jag är nog mer en hundmänniska än en kattmänniska. Men sen och tjejen, hon har ju haft öken eller så här ökenråttor och skit, hon var ju ingen, så hon ville ha det nu. Oj då. Men det är så, jag har ju sagt hon får ju skaffa det, men hon får ju ta hand om dem, för det där orkar jag inte hålla på med. Nej. Jag har sett någon bild, hon hade en råtta när hon var liten, satt och käkat popcorn. Så här höll den i sina så här små så här, och bara käkat. Ja, kul. Ja. Ja. Men på tal om ökenråttor. Ja. Ja. Nej, jag vet inte. Alltså den här, det vi hatar ju egentligen VSOP båda två. Alltså eller vi då? Nej, men vi hatar ju allt det här med liksom poker, alltså vi har ingen liksom vi har ingen koll nu. Namn och sånt. Alltså vi kan ju, man får ju lära sig lite fler namn när man kollar på vloggen så, men det finns ju vissa namn som är som är jättebra och sjukt bra och man, sen bara vem fan ja, är det? Som man inte har koll på. Nej, ja, det ska jag säga. Alltså jag konsumerar ju inte speciellt mycket poker-content när man själv jobbar och håller på med det varje dag. Nej. Man blir lite mätt så där. Däremot så hade man haft ett vanligt jobb eller liksom, och liksom, då hade det varit jävligt kul och om man hade släppt poker lite då, att titta på de här nu är det väl, man får en timme gratis på YouTube. Jag kan dra igång det lite så, men kolla Poker Go, kolla VSOP. Det är rätt kul, alltså bara bra relaxing grej liksom. Ja, så är det ju. Men det, ja, det blir bara att när man själv spelar så pass mycket poker och, ja, och man kan inte prata poker och gör saker som har med poker, alltså väldigt han och med community att göra sånt där. Du lägger väldigt mycket tid på det, så du har inte tid att sitta och kolla på massa annan poker content senare. Det är väldigt han ni ska kolla på. Det är därför vi också lägger in sånt här lite, vad som händer runt omkring i pokervärlden, för att ni inte ska behöva någon annan informationskanal än Nej, just gå inte in på några andra jävla sidor. Nej. Skit i de där. Poker News, vad är det för någonting? Ja. Oj. Nej, det... Jag lever i sig till. Nej, man får se vad man vill. Ja, så är det. Ja. Nej, så är det. Vi har väl...
inget nej. Supermycket mer kring VSOP heller. Det, jag är bara jävligt avis på att inte vara där. Mm. Kan jag ta det också att som det ser ut just nu, på tal om pokerserie, så ja, det är 100% att det inte blir SM för dig. Mm. Sen Snygren vet jag har bokat flyg och allt sånt där, så att han ska ju dit. Jag har ju gått från att vara en coinflip till att vara liksom en tvåoutare på åka, just för att det har varit så segt med att få tag i jobb och sånt här, och nu är jag i 7 nya processer eller någonting för olika ansökningar. Så jag har ju sagt att antingen får jag tag i ett jobb nu under juli som säger att det är okej att jag åker redan i augusti iväg en vecka. Alternativt att vi plussar 100 000 fram till SM, så bokar jag också och åker. Mm. Ja, för det var ju lite folk som frågade kring vloggar och kval till SM, men det lär inte bli då som vi. Nej, precis. Och det är jävligt trist, för SM är ju svinkul och alla som har möjlighet att åka bör absolut åka, för det är svinroligt. Och vi har ju varit där många år i rad nu, så det är ju trist att det inte blir, att det mest troligt inte blir något för mig i år. Men man får väl se, man får väl hitta en liten rush. Ja. Hitta 100 tuss. Nu kostar det inte 100 000 att åka på en pokerresa, men med tanke på att man ändå får ta höjd för att man kanske inte får tag i något jobb under hösten heller eller sådär, så är det inte, det är inte ekonomiskt försvarbart att lägga 50 000 på en... Nej, men först rese- och boendekostnader, och sen så ska man spela turneringar, så det finns ju inga garantier, och det är inget kul. Nej. Att bara sitta och spela cash game, finns ju inte. Nej, exakt. Nej, alltså, åker jag dit så lägger jag ju alltså kring 25 på turneringar ändå. Ja. Det blir ju så, om man tänker med lite reentries. 25, ja men 20 i alla fall. Det beror lite grann på, för åker du ut snabbt så blir det dyrare, för då spelar du fler turneringar. Ja. Förra året blev det ju, då plussade jag ju på resan för att vi kom långt i Maine och i Mystery Bounty PLO. Mm. Men då var man kvar också länge till det, så hann man inte göra av med så många inköp. Nej. Men nej, det är fantastiskt roligt, så det är ju så jävla härliga gäng som åker dit också, så att det. Ja, verkligen. Synd att det ser dystert ut, men man måste ju också ta någon form av ansvar och vara lite vuxen ibland, även om det är tråkigt. Mm, pisstråkigt. Ja. Det är deppigt. Ja, nej, det är deppigt faktiskt. Ja. Men vi får längta till nästa år helt enkelt. Ja. Mm. Eller så får jag längta till att bara vinna 100k den här månaden. Alltså det är doable. Jag ska bara hitta en liten rush nu, hitta några schyssta kval till större turneringar och sen klonka de turneringarna. Ja. Eller bara göra en toast och hitta liksom $14,000 i en mystery. Ja, du måste spela storfälten. Ja, det är ju det. Det är därför jag ska sätta mig på juni. Du kan kvala in till Big 109 två gånger i rad och åka ut. Eller så ska du inte göra. Vadå åka ut? Nej, jag måste vinna dem. Ja, jag vet. Jag bara vill salta mig själv lite. Aha. Det smärtar. Varför ska jag hålla på och kvala in i dyrare turrar när... Nej. Jag sitter och pratar om min SM-ekonomi och Danne går direkt över till hur han har kvalat in i turneringar och åkt ut, så han har gjort det i onödan. Jag har kvalat in i onödan, exakt. Det är för jävla gött. Mm. Men jag har ju också, senaste streamen så lovade jag också att när vi är klar med Bankroll-challengen, när jag har klarat av den, så blir det en 24-timmars stream också. Ja. Nice. Så få se när den blir. Det vore kul om det blir snart. Mm. Men det ska bli jävligt kul. Alltså, så fort vi kan gå upp i nivå, kan jag trycka lite volym på 255 och sånt där, och det går åt rätt håll, så kommer det att kunna... Vi ska bara ta oss över den där gränsen och sen ska vi inte halka ner därifrån direkt sen. För det är svårt att göra mycket snabba pengar när du spelar 1-2 i cash game och så spelar 5 och 10 euros turneringar. För jag menar, två inköp i en 10 euros motsvarar 100 bigs i ett cash game. Så går turrarna dåligt spelar det nästan ingen roll hur bra det går i cash game. Då kanske du måste vinna 12 inköp en kväll för att vara break even om turrarna totalblankar. Men samtidigt, går cash game jättebra och turren också går bra en kväll, så blir det väldigt, väldigt fint istället. Ja. Så att vi är upp och ner. Jag har haft
fem stycken raka backsessioner, men över 2+. Så att vi har tagit igen alla de backsessionerna. För det är fördelen. När cashgamet går bra och turneringen går dåligt så backar du ändå bara lite. Du backar inte svin mycket. Nej, exakt. Så att jag tycker att jag har en bra strategi för min challenge här för att kunna lyckas med den. Sen vet jag inte hur det går för Snygrens challenge. Nej. Så att det är ju spännande. Just det, jag måste skicka ut här nu också att det inte blir någon tisdagsstream för honom för att han skulle iväg. Han ska titta på, för ikväll, vad är det ikväll? Alltså på tisdagen. Tisdag kväll, 21.00. Det är semifinal. Det är Spanien mot Frankrike i semifinal. Oj, jag hade rätt. Just det, du sa att vi skulle ha någon slutspelstävling. Det blir det blir ju vi kan ju tippa... och hur gör vi nu då? Vad var det? Frankrike, Spanien? Ja, du får välja en av dem. Ja, Spanien vinner med 3-1. Fan. Ja, då får jag ta Frankrike då. Då får jag välja nästa då. Ja, då säger jag att England går vidare mot Holland. Så du har Holland, Frankrike. Ja, Holland, Spanien. Nej, Holland, Spanien. Ja, och Holland kommer vinna med 2-0 mot England. Ja, okej. Okay. Ja, men ska vi gissa resultat? Ja, det ska du göra. Vad kommer att hända i Frankrike och Spanien? Du sa 3-1 Spanien och 2-0. Ja, vi kör så istället. 3-1 Spanien, sa du, och 2-0 Holland. Ja, och då säger jag 1-1 Frankrike Spanien. Och... Men vadå, någon måste ju vinna. Ja, okej. Okay. Och sen så går Frankrike... Nej, jo, Frankrike går vidare sen ändå på förlängning och skit. Ja, straffar. 1-1, okay. Frankrike går vidare på straffar. Och Holland, England vinner med 1-0. Parkera bussen. Ja. Okej. Okay. Ja, jag kommer inte kolla matcherna, men du kan ju höra av dig om resultaten sen. Ja. Fan, vad gött. Jag tror inte att vi hade så mycket mer idag. Det är en liten chill. Man blir ju lite slö här på sommaren också. Ja. Och sådär. Men vi har fått lite skitsnack. Vi har snackat lite om vad som har hänt i VSOP so far. Det är såklart det har hänt 1000 miljoner andra grejer också. Men nu tog vi upp de som vi tyckte var... Som är viktiga för mig. Ja, som, för oss. För Scott Seaver, Dinex, Ivy. De här grabbarna har jag kollat på. När de har spelat... PokerStars, vad heter det? Canon... Cash Game och sånt där, Loose Cannon, Big Cannon, vad fan, jag kommer inte ihåg vad det hette. När det kom in en random som fick 100 000 dollar att spela Cash Game för och ska klara sig 150 händer och allt de vinner får de behålla. Är de under 100 000 så får de ingenting. Så har de så 80 000 när de är på hand 130 så måste de börja spela varje hand och bara skicka. Mm. Och där är det pot limit pre-flop och så var det no limit efter-flop. Och det var jävligt roligt. Det var ett jävligt kul format att kolla på. Nu såg jag en ny uppdatering på VSOP. Alltså. Det står Joel Fritz has been eliminated. Jax quads. Vad fan, jag kan inte prata. Nej, vet du, Fritz är inte på VSOP. Nej, det är i år, tyvärr. Men det var det jag ville bara komma in på. Jag ser inga svenskar, men ja. Det är ju minus EV med tanke på skatt och skit. Så jag förstår. Ja, men när väljet han åker det Vegas. Då skiter vi skatten. Nej. Då skulle jag säga att då hänger Fritz med. Ja, då hänger han med. Och ja, då kommer det stå så. Jag kanske såg in i framtiden. Nej. Väljet han åker skattefritt i Vegas. Ja, Fritz eliminated with Jax. Quads Jax. Ja. Nej, vi säger väl att det här var avsnitt 56 av Pokerpasset med VT. Podden där vi pratar poker, Fritz, SM, Downswings, Spanien, kval i onödan, Holland, England, Frankrike. Ja, Alex straffläggning. Ja. Men det var en pokerspelare, va? Ja. Ja. Det säger man, vet inte alltså, om du pratar poker eller så. Jag tror att han har kommit trea i VS Open Main. Ja. En gång. Så. Ja. Nice. Bra, men då får ni ha en så jävla fin dag då allihop. Ja, nu ska jag byta cykeldäck. Ja. Och jag ska äta och ja.
kolla fotboll snart. Ja, gör det. Ja. Så ses vi på stream ikväll allihop. Det om ni lyssnar bara på en onsdag eller på en torsdag, för då streamar Danne. Ha det så jävla bra. Hej då! Hej.